15 sekunder. Startbilen har satt i rörelse, det är klart för start. Lopp 8, V645, V43, V31, dagens dubbel 1. Här föreligger inga programförändringar. Vi har 10 stycken ekipage bakom bilen. De har 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V64:s femte avdelning till ledningen 3 DJ Spritz. Utvändigt om den är 4 Mud Hill, längre utifrån 8 Canali. 4 Mud Hill ner i rygg på ledande 3 DJ Spritz. Framåt först i andra spår då 8 Canali har med sig som 2 i andra spår efter en kort lucka nummer 5 Osana Starline. På innerspår som trea, nu ut som tvåa i andra spår 1, Man U. Fram i tredje invändigt då nummer 10, Gale Winds on the Path. 500 meter, 11,2. Med nummer 3, DJ Spritz i ledningen via tredje spår. Avancerar nu nummer 6, Deal Done Set. 6, Deal Done Set, nu utvändigt om ledande 3, DJ Spritz. Nummer 6, Deal Done Set, lägger press i andra spår och tar över ledningen när vi har knappt 1300 meter kvar. Så är det nummer 6, Deal Done Set, som leder när vi kommer för 1000 meters passeringen. Varvet på kilometertiden, 12,4. Strax ut på slutrundan, 6, Deal Done Set i ledningen, följd av 3, DJ Spritz. Tredje invändigt 4, Mud Hill. Först i andra spår 8, Canali. Andra utvändigt 1, Man U. Tredje utvändigt 5, Osana Starline. Sist i andra spår 2, Vanity Flair. Näst sist invändigt tar vi nummer 9, Big Savalon. Avslutar på innerspår. Det gör nummer 7, Majors Amore. De går ut på den sista bort. Mindre än 700 meter kvar. Nummer 6, Deal Done Set leder. Passerar 1500 meter på 14,1. Då kommer attack i tredje spår. Nummer 2, Vanity Flair, är på gång via tredje. Har med sig som tvåa i tredje spår 9, Big Savalon. 400 meter kvar med nummer 6. Deal Done Set i ledningen. Har 2, Vanity Flair, på sin utsida. Fram där bakom 9, Big Savalon. De ska in för upplopp. 200 meter kvar, lite drygt. Det är grepp i andra spår nu för nummer 2, Vanity Flair. Nummer 2, Vanity Flair, tagit över, utmanad längre ut av 9, Big Savalon. 2, Vanity Flair, 9, Big Savalon närmar sig. De är sida vid sida, invändigt 2, Vanity Flair.
Resultat lopp 8, V645, V43, V31 och dagens dubbel 1. Här segrade nummer 2 Vanity Flair, Stefan Persson. 2 blev 9 Big Avalon, Peter Untersteiner. 3 nummer 3 DJ Spritz, Viktor Rosle. Förningsföljd 2-9-3. Segrande Vanity Flair är uppfödd av Jörgen Turesson i Lysekil, ägd av Nyra Holding AB och Highlights AB, tränad av Lars Nilsson, körd av Stefan Persson. Välsar kretsen till segrande 2 Vanity Flair, välkomna fram för prisutdelning. Vanity Flair och Stefan Persson vinner det åttonde loppet. Det var även V64s femte avdelning. Och ett värde ökar ju alltid lopp för lopp på de stora sträckspelen. Så nu kanske det blir några tusen om man sätter 6 rätt helt enkelt. Och mannen som är en bidragande orsak, ger en varm applåd, Stefan Persson! Och hästens tränare heter Lars I. Nilsson. Och Lars I. Nilsson har, som vi säger, stallform. För hans hästar går väldigt bra och springer väldigt fort. Ja, det gör de verkligen. De tar inte mål allihopa. Du som har varit med länge i branschen, hur vanligt är det att det blir sån kraftig formtopp på stallet? Det är ganska vanligt faktiskt. Det är det. Det är ofta att alla hästar kommer i form samtidigt. Varför vet man inte riktigt. Men huvudanledningen är väl att de är friska och fräscha. Vad känner du Vanity Flair idag? Ja, men det, jag hade bra feeling redan inne. Jag tyckte han stod på tur för seger och ja, han gjorde det bra. Grattis! Tack. Du, jag hörde bara att du sa någonting om några killar som de skulle vinna något om. Var det man Johan? Eller? Ja, precis. Det var den hästen jag hade valt ut i Pegasus-hästen. Jag trodde den skulle vinna. Vad skulle de vinna då? 8 platser på en supertorsdag. Vart sitter de då? Borde 817 är de som är tummar upp där. Ja, jag bjuder dem nästa gång istället då. Oj! Så där ja, Stefan Persson bjuder 817. Han var en liten partypooper, men ju inte höll undan. 8 grabbar kommer gå på trav. Tack vare travkunskan.